viktiga områden att intressera sig för som idrottsförälder. Då tycker jag man ska fördjupa sig i det som kallas för tidig specialisering. Forskningen är ganska överens om att det inte är så bra. Så därför tycker jag du ska lära dig mer om det och med dess många nackdelar och också alternativa metoder till det. Det är ett viktigt område. Ett annat område som jag tycker är väldigt spännande, och där har Svenska Fotbollförbundet i sin nya utbildning, tränarutbildning, klivit fram med något som heter Enhanced Guided Discovery. Det är en väldigt bra pedagogisk metod och den kan ibland vara lite rörig för den som inte vet hur det går till eller varför man gör som man gör. Sätter in i vad är bra träning för just ditt barns ålder. Det är också ett intressant område. Och den sista biten som jag tycker där man kan göra mycket själv också, det är det här med positiv feedback. Det bästa sättet att lära sig någonting eller att påverka andra människors beteende, det är genom att ge positiv feedback. Väldigt intressant område för dig som idrottsförälder.